Christian Klang Eislöf med en Opel Ascona, modell äldre kan det väl vara. Christian Nilsson Sjöbo får en liten puff när han går ner så det är Eislöfs åkare som står på tvären. Nu så börjar det föra att tappa till med kort på blockan där. Nu så börjar det hända lite på fredag kväll. Om Micke väl kom igång så kommer föraren ha sig igång lite. Christian Nilsson, själv på motorklubb i ledningen efter lite hoppande och studsande. Men i ledningen är han i alla fall. Christian Nilsson, själv på motorklubb. På en andra plats, Benny Olsson. Aulvik med Melius har över andra platsen för oss. Tattar Benny Olsson. Femteplatsen i alla fall, han var uppe på en fin andra plats. Men nej, och där stannar en bil till här, just. Ni säger kära publik, det är som sagt icke helt finfärska bilar. Och många av dem har gått en hård tredagars tävling här som vi hade förra helgen. Så då går jag och tar lite på materialet på dem. Titta, det som kommer fortflygandes bakifrån, startar på 21, så stannar precis när skulle stå snacka gott om han. Eventuellt så tycker nog han att jag ska vara tyst, för att när jag är tyst så kör han bra, men ja. Ett av två, Sjöbo-åkaren. Christian Nilsson. Sen har det jättelångt ner till de andra. Men där är Nopel Astra, 22, Robert Sandin. Patrik Remelius har lite problem där. Ja, håller lite bilar, lite här och lite där. Blir så ibland när de laddar på pojkarna eventuellt, men de fixar säkert detta också. I ledningen, han leder ju jättestort. Sjöåkaren, Christian Nilsson. Han har bara här och målen kvar. Inga större problem för rutinerad folkraceåkare som Christian. Ja då, Christian Nilsson, Sjöbo motorklubb, full poäng. På den andra platsen, start nummer 22, Roger Sandin, Kristianstads folkraceklubb. Sen får vi se, det är de här två bilarna som har stannat lite, men det blir Patrik Remelius.